röst. Med tanke på er historik och så behöver vi komma hem och göra hembesök. Vem var det? Ingen. Ska du inte bada, Steffi? Nej, jag har mens. Har du mens? Varför gömde du för bilen? Vi hade rutat oss in i hans villa. Kan du visa mig? Är du sminkat? Ja. Fint. Det känns inte som någon som skulle bryta in någonstans. Det är ju ganska riskfyllt. Chérie, je m'adresse à toi. Avec toi, chérie. La vie est belle. Har han varit? Jag är en dålig person. Jag vill få rätt person.